Varmt välkomna ska det vara till första avsnittet utav What's Up P-Town. Detta program kommer berätta för er vad som händer under helgen i Piteå. Vi kommer alltså från och med idag släppa en video varje torsdag klockan 12 som berättar allt ni behöver veta om vad som händer i helgen. På fredag och lördag kan man besöka Havsbadet för att se deras nya megaproduktion The Band, där de framför de största banden framför de största låtarna hela hösten. För mer info, klicka här. På Kalles krog är det trubbadur både fredag och lördag, och på lördag är det Marlene Lundberg som spelar och Kalles hälsar kom för fan! Ska klicka där nu. Järnspisen bjuder på fredags after work med grymmaste soul cruising som underhållning. Challenge dunkar på med after work på fredag. Sandra Widman lirar svenska hits. Och på lördag är det dags för DJ, tre barer, ett dansgolv och ett jädra röj som bara Piteås största nattklubb kan leverera. På lördag klockan 13.00 är det dags för MSSK Piteå att ta emot Leksand i damhockeyallsvenskan. På söndag blir det toppmöte när hockeybrudarna ska mala ner Brynäs klockan 12. Så kom och heja! De är snygga, de är grymma, de är piffiga. På söndag klockan 15.00 möter Piffs fotbollstjejer Linköping en riktig toppmatch. Toppmöte även i Hockeyettan, då Piteå Hockey tar emot gruvarbetarna från Kiruna klockan 16.00 på söndag. Vi förväntar oss även ett mål och en assist utav nyblivna pappa Niklas Strandberg. Så kom och kolla de här kilorna som är kvar sedan semestern. De är lite jobbiga nu, va? Ja. Kanske ska bort dem till nästa semester. Tycker jag att du ska söka till Adept till Fyrklöverns träningsblogg här. De grabbarna kan hjälpa dig att komma ifrån. Du kommer i målbrottet också. Det kan de inte hjälpa till med. Killar där ute, ni har väl inte missat veckans singel Linnea Dahlberg? Här finns mer information om henne. Glöm nu för guds skull inte att gå in på ptown.se varje dag för att hålla dig uppdaterad om vad som händer i Piteå framöver. Och ja, det var allt för mig. Vi syns om en vecka. Tja!